Bollnäs här, det är ju liksom landslagsspelare på i stort sett hälften av positionerna. Löfstedt! Oj. Johan Löfstedt ger Villa Lidköping ledningen med 1-0 i den 47:e matchminuten. Och det säger ju bara han! Och boom! Och här mot Pertti Virtanen, lite av en straffspecialist kanske. Johansson! 2-0 Villa Lidköping. Ja, det var en säker straff. Riktig sekvens, riktigt mål. Ja, det var det. Ska bli intressant att se här också hur Karlsson, Broberg vaggar sig förbi. Broberg gör 3-0 Villa Lidköping. Och då får han ju revansch på stolpträffen. Nu sätter han den i det krysset där han försökte första halvlek. Kommer det där flippet alldeles strålande för Joakim Andersson som gör 4-0 Villa Lidköping. Men ja, vilket förarbete. Ja, det var Fagerström till Hellavåri som åker mot Broberg. Andreasson kommer ut, Fagerström skjuter han därifrån, det gör han. Och returen då. Ja, där kommer ju reduceringen för Bollnäs. Där kommer reduceringen för Bollnäs 4-1. Ja, väl Per Hellman. Det är 5-3 i den matchen matchen. Det är ett spinn Sandviken. Här då för Löfstedt. Löfstedt provar väl att skjuta! Ja, där får han åka ganska ohotat in i motstraffområdet där och sikta in sig innan han avlossar kanonen. Man inte så mycket om det sportsliga, men det enda han sa att äntligen skjuter grabben också. Ja, nu kommer Bollnäs ett farligt läge här. Här kan det komma en replik och Oskar West, han reducerar omgående till 5-2. Ja, där var det helt öppet. Jag såg Timfors var inte alls nöjd där, men